Hej och varmt välkomna till Hemavan. Nu ska vi ta och kliva upp på Kungsleden och göra en revansch på förra årets batalj. Nu blir det mot, vad heter det? Viterskalstugan heter det. Klockan är 7, torsdag eftermiddag. Jag kom hit lite senare än tänkt. Så vi får se hur långt vi hinner idag när mörkret kommer. Men planen är som sagt att hinna till Viterskalet, men det kan bli ändrade planer, vi får se. Nu kör vi i alla fall. Ja, ni. Det var pang på direkt här. Satan. Jaja. Det är skönt att få röra på sig lite. Tanken nu är ju att, eller min tanke var ju att jag skulle försöka ta mig, jävlar vad lerigt det var. Nu får man passa sig. Men min tanke var att jag skulle ta mig till kring Viterskalet idag. Där jag skulle slå läger, fixa käk och bara njuta av kvällen. Men jag kom ju iväg. Jävlar. Jag kom ju iväg lite för sent. Så att det vart inte riktigt som min tidtabell hade. Vänta, ska vi göra så här. Fan vad man till. Vad fan. Ja, skitsamma. Nej, men nu blev jag lite sent iväg. Klockan är väl nu strax efter 7. Och enligt mina beräkningar så börjar det bli mörkt kring 8. Vilket ger oss bara en timme ungefär. Kanske lite mer. Så mina planer till Viterskalet kan bli lite tufft. Så vi får helt enkelt se vad vädret och mörkret säger och vad min kropp säger. Jag är inte så jättefräsch efter att jobba halvdag. Sen suttit i bilen i 4 timmar drygt. Och så lite kvällsvandring på det. Vi får se hur långt jag orkar. Och det kanske blir att jag matar på. Och då blir det ju tyvärr lite mörka scener mot slutet av dagen kanske. Men det får väl vara så. I så fall. Det är ju bara drygt att behöva slå upp tältet i mörker. Men jag får kruta på här så ser vi vad som händer. Satan. Jag kan inte andas. Man ser ju nu att solen har ju börjat röra sig neråt. Bak i fjället där borta. Ska se om ni ser något här. Oj. Ja. En massa träd i vägen. Men ja, vi knatar på oss och ser vi vart vi landar någonstans. Det är som sagt det gode biten upp dit, så att jag tror mörkret hinner före. Nu har vi då kommit cirka, eller vi har gått cirka
3 kilometer ungefär. Så jag matar på rätt bra tycker jag. I den här takten så kanske vi kommer en bra bit. Men som sagt, det är ju inte plant vi ska gå heller. Det är mycket uppför. Så att, ja, vi ser väl. Det är riktigt härligt att få komma ut och röra på sig lite och njuta av friskluften och de här vackra vyerna. Ska vi se här, börja. Ja. Det är inte dåligt det här. Se. Magiskt. Men jag köttar på så ska vi se. Jag är lite skeptisk alltså. De där fjällen där borta kommer ju, solen kommer ju smita ner där bak i. Så den går väl ner lite tidigare här än vad den kanske gör hemma. Ska jag gissa. Eftersom det är så mycket fjälltoppar överallt. Nu går vi förbi en fors här. Fjällvatten. Uppfriskande. Ja, det är bra kondis man har. Ja, vi kommer framåt. Sakta men säkert. Eller inte sakta i det tempot jag går kanske.
är jag. Nu börjar vi lämna trädgränsen bakom oss. Snart uppe vid liften. Jag vet inte vad den kallas, jag minns inte, men den stora liften i alla fall. Packningen jag har med mig på den här lilla expeditionen, den väger väl drygt 10 kilo, strax över kanske 10,5, något sånt. Jag kommer länka här nere precis vad jag bär för någonting, vilken utrustning och ja, liggunderlag med mera. Jag försöker ju att inte bära allt för mycket för att få mina turer så njutbara som möjligt. Och jag måste säga att den här packningen känns väldigt bra hittills. Nu har det varit mycket uppför, mycket tung stigning, men det känns riktigt bra faktiskt. Och den är inte speciellt dyr heller, så att vill man krypa ner lite i vikt i sin packning så finns det många billiga, bra, lätta alternativ. Sen är kanske inte alltid jag bär den bästa typen, men det funkar. Och det känns bra i alla fall. Nu måste jag se så inte snubblar, här vart det mycket sten. Här har vi namnet på den. Centrumliften. Ska vi upp dit. Fantastiskt. Vacker zon. Nu är det bara att köra på. Sist biten. Ja nej, 8 kilometer. Solen är på väg ner där bak. Tror vi får nöja oss med att komma så nära som möjligt. 8 kilometer. Samt nu blir det lite bättre. Plana ut när vi kommer upp där bak. Det kommer gå lite fortare. Jag ber om ursäkt om ljudet är lite konstigt. Jag håller på att testa en ny liten mygga jag har här. Jag måste nog rätta till den så att den inte tar i när jag går. Och så skiftar jag lite mellan kamerans mikrofon och den här, så vi får se. Jag vet inte riktigt hur ljudet är, men skitsamma. Ni hör mig i alla fall. Nu jävlar börjar vi komma upp. Snart planar ut lite grann. Ska vi se hur långt vi kan tackla oss fram de sista kilometern innan det börjar bli dags att slå läger. Man vill ju ha en fin plats i alla fall, och så måste vi ha vatten med, så att jag går tills jag hittar något. Så ser vi.
Det går ju bra det här. Vi matar på. I bra tempo tycker jag. Målet med den här lilla turen då. Det är ju att, ja som sagt jag hade tänkt ta mig idag till Viterskalet där kring någonstans. Vart exakt får vi se. Vi slår läger. Sen imorgon om kropp och själ orkar och vädret tillåter det. Det ser ju lovande ut i alla fall. Så hade jag tänkt att ge mig på norra Sytertoppen faktiskt. Jag måste bara stanna upp. Fy fan vad vackert det här är. Och solen går ner. Jag vet inte om det syns där bak i fjällen. Jag tycker det är ganska trevligt faktiskt att surra så här lite med kameran mellan varven. Det är fantastiskt skönt att vandra själv i sin egen takt, men det är ju faktiskt lite roligare att göra det tillsammans med någon. Och därför är det är lite småkul att surra med den här lilla apparaten. Berätta vart man går och få dokumentera det här för sig själv och titta på i efterhand. Ja, men kanske få någon att ge sig ut på den här leden. Men det är trevligt då. Jag menar, om man inte kameran igång då går jag ändå surra lite för mig själv. Nu jävlar ska vi passa på att dricka här. Det var ett tag sedan förra vätskepausen. Nu jävlar kan jag inte hålla kameran still här, men nu ska vi se. Det här är bra. Jävlar, nu står jag i vattnet. Det kanske inte är så bra. Jag har inte haft så mycket problem med myggen. Det kan ju vara att det har ju börjat bli ordentligt med höst här, kan man ju säga. Det är gult och det är orange, lite grönt, men det har inte varit så värst mycket mygg, varken i skogspartiet eller här uppe, men jag kanske har sprungit ifrån dem helt enkelt. De är ju så snabba. De tar oss en hutt till. En liten vatten to go. Det gäller ju att dricka när man rör på sig så här mycket och svettas som en gris. Det gäller att fylla på. Och funderar ni över att ta med er vattenfilter på den här delen även längre om man ska fortsätta mot Ammarnäs eller ja, det finns ju de som går hela vägen upp längs Kungsleden, så vattenfilter det kan ni lämna hemma. Det är klart, vill man vara riktigt säker så är det alltid bra att ha med. Det finns ju många filter som inte tar så mycket plats, så det är klart, har man plats kan man trycka ner det. Men vattnet i de här fjällbäckarna och forsarna, det är ju bättre än hemma. Så ni behöver inte oroa er för att ta med något vatten och filtrera. Eller vad säger jag? Vattenfilter. Vatten, det kan ni lämna helt och hållet hemma. Det är bara onödigt.
Nu ska vi se, nu kommer vi till några skyltar. Vad står det här då? Storkittelrundan. Jag ska se om ni ser också. Nu blir det felvänt på kameran, men ni får läsa baklänges. 4 Hemavan. Viterskalstugan 6. Ja, vi kommer närmare i alla fall. Den här lilla leden. Det här är någon slags downhill-sträcka. Det var här i vintras som jag och min far gick vilse. Då såg man inte markeringarna på stenarna och jag vet inte, vi var väl hungriga och trötta men vi missade de här skyltarna. Så vi istället för att fortsätta fram där så gick vi ner här. Och då hamnade vi, ja vi hamnade nere vid någon, det rinner ju någon fors där nere. Och ja då var det lite jobbigt faktiskt. Men man lär sig av sina misstag och nu är jag här igen och jag tänker inte gå ner den där vägen kan jag säga. Vi fortsätter åt det här hållet. Följer skyltarna, det kan vara en bättre idé än att bara följa spåren. Så ett tips är ju alltid att ha med, oavsett om ni går sommar eller vinter, så det är alltid bra att ha med sig en karta av något slag. Så man kan följa om det skulle bli så att man funderar på vart man är någonstans. Men nu är det bra före. Det är faktiskt egentligen som bäst före nu ska jag säga. Så här sen sommar, tidig höst. För då det finns ingen snö kvar någonstans. Så det förenklar om man nu ska bestiga något toppar som jag hade tänkt. Men går det här på sommaren så är det lika fantastiskt ändå. Det är inte så att det ligger någon snö längs leden. Men ska du upp på något toppar så kan det underlätta att gå så här på sensommaren. Då slipper du snön i alla fall. Så det passar utmärkt för mitt lilla äventyr här. Nej, nu ska jag dricka upp den här sista vattenslurken och sen ska jag... Den som spar han har. Jag hade kvar den här lilla ploppen i midjefickan från förra turen i Funäsfjällen. Det blir perfekt. Pre-dinner snack så att säga. Ja, lite mosad, det går bra. Det var inte bara jag som var här ute idag. Jag vet inte om ni ser det. Är långt där borta så är det ett tält. Jag ville inte hälsa för de låg där inne och hade det mysigt. Men den här lilla godbiten får nog mig att överleva till middagen sen i alla fall. Jag har inte ätit någonting sedan 12 så att man börjar bli lite småhungrig faktiskt. Klockan är väl nu, ska vi se, 7:20. Så att jag skulle tro att vi har 40 minuter på oss innan det börjar mörkna på. Så jag tror vi hinner få upp tältet i dagsljus i alla fall. Eller någorlunda ljust. Man får passa sig lite när man går. Jag har ju regnat på ganska ordentligt den här sommaren. Så det är väldigt lerigt på många håll. Jag är nära på att halka flera gånger, jag vet inte om ni ser här. Det här ser det ut. Inte överallt men det har varit ganska många lerpölar. Och där är det lätt att man glider och halkar till. Det var den där. Kör vi vidare.
Nu jäklar har jag matat på ganska bra här. Jag börjar väl närma mig, men det börjar också bli lite mörkt. Som ni ser. Frågan är om det är läge att börja leta upp en plats att vila på. Vi är ändå väldigt nära Viterskalet nu. Det kan väl vara 2 kilometer kanske kvar. Så att den lilla sträckan dit kan vi ta oss an imorgon bitti. Jag vet inte hur länge till det är någorlunda ljust. Men jag undviker gärna att slå upp tältet i mörker. Det är bättre så man ser någonting, så man får en okej pitch på grejerna. Nu verkar det inte blåsa något mycket i natt, så att det är väl inte hela världen om det blir halvtaskigt. Men vi får se om jag kanske börjar leta upp någon plats här någonstans, men det var så jävligt stenigt här så att det ser inget lovande ut. Jag tror jag kör på en bit till så ser jag om jag hittar något. Ja hörni, det har varit nattvandring det här. Jag tror det här får bli min tältplats i natt. Det var riktigt svårt det här. Jag gick förbi några bra bäckar här som rann. Man vill ju ha vatten nära. Men det är så jävligt kulligt och stenigt här. Nu ser ju ni knappt någonting. Men... nej, det syns inte. Det börjar bli för mörkt nu. Men... ja, jag hittade en liten plats här där det är någorlunda plant och vi har rinnande vatten bredvid. Så att... här får det bli. Nu är det bara att slå upp tältet och ska vi se om vi kan få något ljus i den här kameran så ni ser någonting. Ja, då kör vi. Ja hörni, bättre än så här blir det nog inte ikväll. Det lutar lite och det är mörkt. Det vart inte jättebra det här, men ja, det duger. Nu ska vi bara försöka ta oss lite vatten härifrån och fixa oss någon kvällsmat. Nu har vi stökat till det på stenen här, men ja, jag ska stuva in mina grejer och få upp någon lampa så vi ser någonting. Och sen blir det att käka och sen blir det att krypa in. Det är inte lönt att filma så mycket när det är kolsvart. Men tältet är uppe och jag är redo för lite mat. Så där då. Nu är kokeriet igång. Det blir en pasta bolognese från Leader Outdoor. De här brukar vara bra. Det har varit lite ihopplock av gamla rester som jag hade hemma. Sån där frystorkad mat som har blivit kvar. Så att jag slängde ner några stycken och vart den. Ja. Det blir käk snart. Nu ska vi se. Nu har vi kokat vatten här. Nu ska vi hälla upp till. Vi ser det finns såna här markeringar här med. Nu ska vi hälla upp till punkt 9,5.
Så där någonting. Jag ska hämta en sked då. Jävlar ska vi se. Nu ska vi bara röra om här lite grann. Jävlar. Ja, det blir nog bra. Nu är det bara återsluta påsen. Ska det här stå i 10-15 minuter. Sen har vi middagen serverad. Sådär då. Sådär. Nu har vi maten serverad i tältet. Toppar det med lite salt. Jag kan säga att det ser för jävla gott ut. Det är så jävla mörkt så jag går inte att visa, men det här ser grymt bra ut. Nu blir det att pilla i sig det här och krypa ner. Klockan är väl 10 någonting kanske. Här kommer vi sova som en björn. Det har varit ändå ganska bra med tältet, även fast det var mörkt och det lutar lite. Men vi får se hur det ser ut imorgon bitti i ljuset. Men jag tror det har varit rätt bra ändå. Jag ligger ju som okej ändå, måste jag säga. Det sluttar ju lite grann, men man får ju... Man kan inte få allting. Jag bara ser till så att man ligger med huvudet uppåt, så blir det nog bra. Nu kör vi. Åh. Det här var bra. Det var riktigt bra. Nu ska jag avnjuta den här. Sen ska jag göra mig i ordning. Borsta tänderna och krypa ner i sovsäcken. Ja. Det var väl det. Vi ses imorgon bitti. God morgon. Jag har sovit. Klockan är väl 8 ungefär. Nu jävlar vart det ljust. Fick dra sovsäcken över huvudet, men nu är det nog dags att gå upp. God morgon och välkomna ut till en vacker morgon. Här är riktigt fint. Nu har vi bäcken som rinner här. Vi är igång med kokeriet som blir väl någon morgongröt. Ska vi se, vi går upp här. Titta, vi kanske till och med kan toppa gröten lite grann med lite blåbär. Det blir gott. Här har ni min fina. Det har varit väl okej, men ja. Det var inte så jobbig natt. Blåste ingenting knappt, så det gick bra.
Ja, nu blir det frukost. Det här blir till frukost. Outdoor står det. Apple cinnamon oat porridge. Äpple och kanel. Det blir perfekt med lite blåbär också. Nu ska vi tillaga den här rackaren. Kokande vatten upp till 11,5. Så där någonting. Så har vi vatten till. Stäng av den där kanske. Så har vi vatten kvar till kaffet. Ska vi se om ni kan se mig. Jag får gå ner lite grann. Ska vi bara röra om här nere. Gör så här. Så där kanske. Försöker att komma åt i botten där. Få med mig så mycket som möjligt när jag blandar. Det duger. Nu vill jag ha kaffe. Återslut påsen igen. Då ska vi låta den här stå precis som käket i 10 minuter ungefär. Ställer vi den här borta. Någonstans där. Ska vi fixa oss lite kaffe. Det var som perfekt liten sten här. Kan slänga upp grejerna och fixa käk och skeden. Bra att ha. Det är vackert. Det är synd bara att vi har ett stort berg här bak i kameran som vi får ingen morgonsol här direkt. Det skulle bli ganska bra väder idag så vi ser väl om vi får oss med sol bort mot Kviterskalet där, men jag tror risken är att det är så omringat av fjälltoppar så att den sol vi kan få idag den kommer på kvällen efter middagen och när vi är uppe på toppen i så fall. Nu har vi en kopp kaffe. Gud så gott. Skål. Åh. Ja. Nu ska jag äta min frukost. Och så ska jag njuta av de här vyerna.
Sen är det bara att försöka smälla ihop fältet och kötta vidare. Ja. Kolla så gott. Blåbär, äpple och kanelgröt nu. Färska blåbär. Nej, gött. Sådär då. Nu har jag packat upp tältet och stuvat in allt i ryggsäcken. Så nu är vi redo att dra. Det gick ju bra där. Jag ska se vad klockan är. 9:30 är klockan. Oj, nu tappar jag någonting. 9:30 är klockan och som ni ser här så... Ska se om ni ser. Ja, solen börjar komma där. Så vi får nog lite fint väder ändå. Ja, jag ska bara kika så jag inte glömt något. Sen ska jag ta en slurk vatten här och trycka några blåbär. Sen börjar vi gå. Sådär då. Då var vi igång igen. Så ska vi ta oss till Viterskalet då. Jag låg och funderade lite igår innan jag somnade på hur jag skulle göra. Nu är ju klockan, vad sa jag, 9:30. Och ja, vi ska ju strax vara framme vid Viterskalet. Sen är ju min tanke att vi ska ta oss an en topptur upp på norra Sytertoppen. Frågan är dock om jag pallar det med packningen. Eller om vi ska göra så att vi helt enkelt slår läger idag på en fin plats kring Viterskalet och så tar vi en topptur utan packning och sen neråt. Jag kan varmt rekommendera Lärntjärntältet. Verkligen, alltså det är superenkelt att slå upp. Det tog mig typ 5 minuter igår. 6 minuter kanske, i även då mörker. Gick skitbra. Svinbra tält. Väldigt billigt, väldigt lätt. Väldigt rymligt. Som sagt, jag kör på Lärntjärn 2. Lite mer plats. Man kan ha liksom massa grejer i tälten när du sover själv. Och väldigt rymligt. Jag gillar det. Och vill du så går det att klämma ihop sig och sova 2 också. Kör du på Lärntjärn 1. Ja, du kommer ner lite mer i vikt, men det är inte så mycket så att jag kände att det var mer värt att köra på 2:an. Får man lite mer plats skiljer inte så mycket heller. Men jag kan varmt rekommendera det där tältet för er som är ute efter något lättare tält på era turer. Det är svinbra faktiskt. Billigt och bra, det gillar vi. Jag har inte dock, jag skulle vilja pröva deras ryggsäck. Kidian Pro tror den heter. Jag är lite småsugen på att testa den faktiskt. Den ska ju också vara rätt populär. Jag får se om man får införskaffa sig någon sån så småningom. Men det hade varit kul att testa den faktiskt. Om det är någon som har den så hojta till här nere. Säg vad ni tycker. Och har ni någon ni vill sälja så hojta också till. Ja, nu köttar vi vidare här så vi kommer fram. Oj oj.
Där ni. Nu har jag stugorna i sikte. Hur fan vad vackert. Vilket väder vi fick. Stugorna är bakom krönet där och dit uppe i tanken att vi ska. Nu har vi folk här framme också. Det är trevligt. Där har vi stugorna. Här finns ju då det mesta man kan tänkas behöva. Det finns toaletter om man vill bajsa, känner för det. Här finns det till och med en pissa här. En slags hemmabyggd pissoar ungefär. Ja, det är jävligt fint här. Det är riktigt fint. Och det är den där toppen vi ska bemästra. Undrar om man ska passa på att besöka toan när man ändå är här. Så att toaletterna fungerar. Funkar utmärkt. Ja, vilket ställe. Syterstugorna. Där fanns ju verkligen allt man behövde, från pissoar till toalett och stuga, och man kunde tvätta händerna och badplats. Och vilket ställe. Det ligger så jävligt fint här också. Och så fick jag ju träffa stugvärden där som spelade vandraren för mig. Nu jäklar orkar jag ta mig an toppen. Gud så trevligt. Jättetrevlig verkligen. Vi stod och surrade en liten stund och ja, hon var jättetrevlig. Nu fick man den här lilla interaktionen med människor och hennes lilla sång. Vart man genast mycket piggare. Ja, det var vackert. Gud så härligt. Nu jäklar ska vi... Nu ska vi kriga oss upp för toppen. Alltså vilket väder. Gud vilken flyt det har. Det har ju som sagt regnat på typ i flera veckor i rad. Och jag planerade ju att ta mig iväg på naturen för 2 veckor sedan ungefär. Jag hade ju förväntat mig blåst, kallt och regn. Och det här är helt underbart. Kan man ju bada om man vill det.
Jag känner mig inte riktigt sugen på fjällbada just nu, men vi kanske har någon annan åsikt om det efter man har varit där uppe. Då lär man ju vara lite fuktig. Vi får se om det blir någon bad ikväll kanske. Sa ju fel. Fan vad vackert. Här finns det ett dass också. Om man skulle behöva besöka det. Kolla på det här. Åh, så vackert. Så vackert. Nu ska jag försöka hitta någon fin, eller hitta en fin här. Vart man än slår läger så är det fint. Ska hitta någon bra plats, så ska vi säga. Ska jag väl slå upp tältet där, tänkte jag. Får det stå och lufta sig lite under dagen medan vi kliver upp på toppen. Det kan ju vara bra att ha tältet här någonstans, så har man ju nära till dass om det skulle bli en nödsituation. Så där någonting, det får duga nu. Jag får justera det där sen. Jag vill som komma iväg. Kolla på de här vyerna. Det är inte dålig tältplats. Kolla, vi har ju till och med en liten grillplats här, men jag tror inte det blir någon eld, vi har ju som inget ved. Men nu ska jag gå och hämta lite vatten här, tänkte jag, och sätta igång lite lunch. Kan det vara bra att få i sig någonting innan vi ska kliva upp där, så att nu blir det lunch. Sådär. Ska vi laga oss lite lunch. Jag kör ju en sån här liten enkel brännare från Urberg. Man skruvar ju bara på den på gasen så här. Smidigt.
Satan vad spindlar det var. Vi verkar ha slått läger i någon spindelbo av något slag. Skruvar man bara på gasen här och så är det en sån här inbyggd tändare som man klickar så har man låga. Skitsmidigt. Nu får den här stå och puttra på och så har vi lunch om en stund. Ska jag njuta av den här utsikten. Käka lite. Vilket jäkla väder det är alltså. Jag hettar på rätt rejält. Det lär ju bli en svettig stigning det här vi har framför oss. Det gäller att dricka mycket bara. Ska vi se. Vi kör en kycklingpasta till lunch. Nu har vi kokande vatten här. Ska vi se. 9,5 ska vi hälla till. Så det är någonting. Satan vad varmt då. Så rör vi om lite grann. Det blir pasta för hela slanten på den här turen. Jag tror jag tog med mig bolognese käkade vi igår. Kycklingpasta har jag med och så har jag någon carbonara. Det är väl de 3 sorterna. Men de är riktigt bra de här faktiskt. Real turmat är ju snäppet godare, det är de ju. Lite dyrare också. Men de här, de är riktigt bra också faktiskt. Men lite billigare också. Som sagt, nu blev det rester hemifrån som åkte med. Så, då återsluter vi den här och så käkar vi på en kvart. Jag är riktigt hungrig nu faktiskt, så att det ska bli gott. Kan nog vara bra att äta någon om vi ska kliva upp där. Jag har ju med mig lite bars också som jag tänkte ta på mig på fickan när vi går upp. Det får bli någon slags mellanmål. Så. Nu käkar vi snart. Ja, tog ju ledigt från jobbet idag. Ska jag vara helt ärlig så tror jag faktiskt att den här lunchplatsen slår lunchrummet på jobbet. Faktiskt så tror jag att den gör det. Det här är livet. Det kom ju någon helikopter precis också. Säkert mig de letar efter. Blivit anmäld, försvunnen eller något. Ser ut som han kommer tillbaka när han är långt där bort. Ja, riktigt god. Den med.
Ska sleva i med det här, sen så kör vi toppstigning. Så där. Då lämnar jag mitt lilla camp. Fyllt vattenflaskan. Druckit som en galning innan. Nu ska vi ta oss upp här på något vis. Jag har en känsla av att det kommer bli ganska svettigt. Det är riktigt jäkla varmt faktiskt. Det fläktar lite grann mellanåt, men inte mycket alltså. Så det här kommer nog bli riktigt hett. Jag tog med mig 2 bars också som jag ska överleva på. Klockan är nu, han var 20:12 för några minuter sedan när jag tittade, så att jag har ingen aning om hur lång tid det här kommer ta, men vi ska upp och vi ska ner, så att det lär ju ta ett tag. Men nu är man ju mätt och belåten efter kycklingpastan och har med sig lite godsaker, så vi ska nog klara det här. Är det något som ska ta kål på oss, då är det hettan. Men det är inte läge att gnälla nu med det vädret som det har varit de senaste veckorna. Nu är det bara att njuta. Ja, nu kör vi. Närmar vi oss. Toppen är bara uppe på det där lilla krönet. Här har vi en sån här vindskinn. Kolla så ringen här. Välkommen till toppstugan in till Norra Syrtetoppen. Det här är jävligt bra.
Här har de ju ett spritkök som är avsett för den som verkligen är fast här uppe. Så det finns ju lite utrustning här om man ska vara dåligt väder, om man blir fast här. Gästbok. Från New York. Häftigt. Sådär ja. Nu har jag skrivit in mig i gästboken. Det är riktigt kul faktiskt att läsa. Läsa lite vart folk kommer ifrån och vart de har gått. Och här har vi en stackare som utan snus i 7 dagar. Stackare. Ja. Det är inte lätt. Det har varit Expedition Robinson för honom. Den här var ju också bra. Härlig fikapaus. Ser inte ett jävla skit. Ja, så kan man ha. Vi hade ju lite mer flyt med vädret. Ja. Här har vi toppen. Jävlar vad vackert. Här har vi också lite snö kvar. Molnen passerar precis här. Då var vi tillbaka. Jag måste sätta mig där. Jävlar. Ska vi se vad klockan är. 17:30. Oj. 5:30 är klockan. Vi startade 12:20. Så att det tar sin lilla tid. Nu är jag hungrig så jag tror jag ska gå och hämta lite vatten på en gång och fräsa igång lite mat. Nu har jag hämtat lite vatten. Ska vi fixa oss lite käk igen. Det var en trevlig tur det där faktiskt. Det var... Träffade ju på lite folk där längs vägen. Träffade på 2 tyskar i vindskyddet där uppe. Jättetrevligt faktiskt. Satt och surrade där inne en stund. Och de frågade om jag behövde någonting. Och, ja. Bussigt folk på fjället. Det är vad det är.
Okej, det. Nu hämtade jag en riktigt rejäl panna. Ifall man vill ha så lite kaffe efter maten. Nej, men det där var en riktigt fin tur faktiskt. Gick bättre än vad jag trodde, det gjorde det. Nu hade jag riktigt flyt med vädret också, att det var så pass fint som det var och torrt. Det måste man tänka på om man ska gå upp där, att bitvis så är det väldigt, väldigt mycket sten, grus och ja, det ligger som lätt grus på liksom så här platta stenar, så det är väldigt lätt att man halkar och snubblar. Ännu värre om det är blött ute. Därför hade jag väldigt flyt faktiskt. Så att det är inte att leka med att gå den där lilla etappen på vilken dag som helst, utan se till så att det är bra väder helst, och det gäller att vara försiktig. Jag höll på att vurpa flera gånger, men jag klarade mig. Det var en sån här liten slide, man tog emot med handen, men det gick bra. Medan vi väntar på käket så har jag lyxat till det lite faktiskt. Tänkte jag skulle blanda lite sån här god lättdryck till maten. Och sen blir det en liten rackabajsare nu, tänkte jag, med lite nötter, jordnötter. Det får bli mitt lilla pre-dinner snack. Sen så blir det en pasta carbonara till middag. Det duger. Sådär då. Skål. Jag har kommit lite tält medan jag varit borta. Så jag är inte ensam här. Det var gott med något annat än vatten. Faktiskt. Ja, nu ska jag bara vänta på vattnet kokar, sen ska jag käka lite grann. Säger vi skål igen. Lite kul faktiskt att det kommer så mycket folk från övriga delar av världen och vandrar här. Fullt förståeligt dock. Det är otroligt vackert. Det är det. De där tyskarna jag träffade på, de var ju från södra Tyskland någonstans, ner mot gränsen där. Närheten av Stuttgart ungefär. Det är kul att träffa på folk sådär och se vart de kommer ifrån och hur långt de ska gå och vart de har gått. Det är roligt. Det här är nog den bästa förrätt jag ätit på länge. Magiskt. Ja, jag skulle säga att det här är en fredagkväll i min smak. Det här är grejer. Ta lite jordnötter och någon likör och så lite frystorkat på det och magiska vyer. Det kan ju inte bli bättre än så här. Nu ska vi se hur den här carbonaran levererar.
Jodå. Den får 8 av 10 på den. Den var rätt god faktiskt. Nu ska jag äta den här. Och ska jag titta på det där. Over and out. Oj vad lågt det vart. Så. Ja. Nu är den slut. Det var gott. Nu har jag blandat mig själv en liten hallonpersika lättdryck här. Det är faktiskt riktigt gott att få något annat än vatten när man är så här ute på tur. Fjällvattnet är ju fantastiskt gott, men det skadar inte att ta med något att bryta av med. Lite nötter på det då. Kan vi till och med ta skeden. Ska man hitta på nu då? Klockan är, ska vi kolla, 6:20. Idag har vi bemästrat 27 000 steg. Det är bra. Det är bra. Igår var det 18 000 steg. Enligt telefonens beräkningar så har vi gått 16 kilometer idag. Det kan ju kanske stämma att det är 8 upp dit och tillbaks. Nu ska man tänka att det är uppför också. Ja, men det är bra. Välkomna in i tältet. Jag tänkte vi ska göra en liten review. Eller vad man ska kalla det. Jävlar vad smutsigt då. Vad jag sover med på den här lilla turen. Vad har hänt här? Ja, skitsamma. Till att börja med så har jag ett sånt här solskydd grej från Biltema. Den brukar jag ha underst och ligga på så här på sensommaren eller på hösten för att isolera lite extra från markkylen. Så den brukar jag ha underst. Sen så har jag ett Urberg Airmat Nova tror jag den heter, som ligger under lag. Den här brukar jag ha på sommaren och sen vår, tidig höst. Väldigt liten, lätt. Funkar perfekt tycker jag för den här årstiden. Den gör jobbet helt enkelt. Det är inte så att det blir för kallt. Den är ganska bekväm. Framförallt så är den väldigt liten. Och lätt. Vilket jag gillar. Så den ligger jag på. Sen har jag även en sån här liten kudde också. Från Urberg. Jättesmidig om man gillar att ha något under huvudet. Annars kan man ju fylla tältpåsen med sina kläder eller något. Men den tar inte så mycket plats. Så ja, jag tycker den är helt okej. Fan, nu har det kommit in en jävla mygga här. Ja, vi får ta dem sen. Sovsäck. Det här är ju inte några värstinggrejer direkt. Den här har jag på sommaren enbart. Det var lite
Så att jag nästan tvekade på att ta med den här nu, för det börjar bli rätt kyligt på nätterna, men den är väldigt, väldigt liten och lätt den här också, vilket jag gillar. Jag är så jäkla varm av mig så att för mig funkar det utmärkt på sommaren och även nu. Det var väl lite gränsfall i natt kanske, att det var lite småkyligt där någon gång mitt på natten, men nej, det gick bra. Som sagt, jag är så varm av mig så att för mig funkar det utmärkt. Det är egentligen, den är väldigt, väldigt tunn. Det är bara något, jag vet inte ens vad det här är. Vad står det för något? Arctic Tern. Den väger 500 gram typ. Det är en sovsäck som inte är så tjock. Funkar jättebra för mig på sommaren. Klarar mig med den faktiskt. Det är väl det egentligen. Jag brukar inte ha så mycket mer när jag sover. Det här är ju, jag glömde säga, det här är också ett bra tips. Flextail, deras pump. Minns jag inte exakt vad den heter, men den ser ut så här. Liten, kompakt. Den har utblås på ena sidan och inåt om man vill fylla sitt liggunderlag med luft eller dränera den. Och så har den ju, dubbelklickar du, då startar du pumpen. Och håller du in så har du även en bra lampa med 3 nivåer där, va? Precis. Den kan man ju hänga i de här krokarna man har i taket. Skitbra köp. Finns på Backpacking Light på deras hemsida eller i butiken i Umeå. Skitbra. Bra tips. Så följer det även med, man laddar ju upp den med USB-C-kabel. Så det får man med. Sen får man även med olika munstycken som passar diverse sovsäckar eller vad det nu kan vara. Riktigt bra grej. Sådär. Nu har jag tagit mig in i tältet. Borstat tänderna. Så vart det en liten raggartvätt. Kände inte för att fjällbada nu när solen försvann ju som lite grann nu på eftermiddagen. Så att det vart en liten fuling. Klockan är 9. Så jag har nog tänkt faktiskt att krypa ner. Man är ganska mör och trött. Så att jag ska dricka upp den här lilla godflaskan, sen ska jag gå och lägga mig. Tar vi nya tag imorgon. God natt. Ja. Kunde man ge sig fan på. Klart man ska bli pissnödig. Sekunden man hoppar ner i sovsäcken. Det är som vanligt. Det är bara ut igen. God morgon. Oj. Det blåser och det regnar. Det börjar någonstans mitt i natten. Det regnar lite till och från och blåst lite grann, men jag har sovit rätt bra ändå.
Det har varit en sån här till frukost. Trycka den här. Ja, nu är bara på med regnkläderna. Om det ser ut sen då. Så, det blir en kopp kaffe innan vi börjar röra på oss. Ska vi se, sådär hörni. Nu hör ni mig. Nu har vi plockat ihop campet i väskan. Redo att röra på mig. Det här var ingen enkel match kan jag säga. Det blåser på ordentligt stundtals och så kommer regnet fram och tillbaka. Det började spöregna och blåsa som satan mitt när jag var på med tältet där, så att det var inte kul. Men skitsamma, det var bara att trycka ner det. Jag ska ändå upp med det och torka av det hemma sen. Så det gick. Nu har jag fått ner allt i väskan. Ska vi börja röra oss mot hemavan igen då. Sådär. Börjar vi närma oss centrumliften igen. Det är jävligt mycket folk här idag. Jag har säkert mött minst 12 stycken tror jag. Sen har jag vet inte om det syns, men det står typ 100 pers där framme, så att det verkar vara hett idag. Det är klart det är lördag, så att det är många som är ute och
myser på längs Kungsleden. Det har gått riktigt bra faktiskt. Det känns som att konditionen, den har byggt till sig under de här 2 dagarna. Det har ändå varit en del uppför och ner och jag har inte flåsat någonting. Det kanske har blivit lite bättre. Byggs upp lite grann. Ja. Nu är det inte så långt kvar tills vi är färdiga här. Sådär hörni. Då var den här turen avklarad. Jag är framme vid bilen som ska stuva in grejerna där bak och rulla hemåt. Ja, jag kan säga att nu känns det i fötter och ben. Oj oj oj. Men det är skönt. Det är riktigt mycket folk här nu på sista biten. En liten Snickers innan man börjar rulla. Nu är grejerna i bilen och jag ska åka. Hoppas ni tyckte om den här lilla fjällvandringen upp till norra Sytetoppen. Vi ses nästa gång.